Hei, mine venner. Jeg har aldri snus pratet med tyske ambassaden, som ikke var så enkelt. De hadde nemlig stengt i dag. I går stod det ingenting om at de har stengt i dag, trots at alle dager er utvalgte og utskriven. De som har stengt så midsommer og tyske enhetsdagen, altså. Men i går var det det. Hun, så, den fikk man et journummer. Mm. Ja, og den der journummeren, den der ringde jeg. Trots at der vet man jo i princip at det er ukvalifiserede, altså halvidioter oftest som er på sånne journummer. Og så var det tyvärr der også. Derfor måtte jeg ringe en gang til i morgen. Hun der, som på journummer, hun visste jo ingenting. Tyske ambassaden var jeg frågade om det hadde någonting med Israel att göra. At de har stengt för att det här Seibelt, det gör lite trouble. nej, de tyske ambassaden var stengt idag för att de gjorde en utflykt. Mm. Okej. Okay. Ja, så alltså måste jag ringa i morgon en gång till för att i saken från Auschwitz lyge och sånt behöver man inte prata med dem. De vet ingenting om detta heller. Det är så lite grann ett svensk gymnasiumnivå som man får återspela det på sådana numren. Ja, men jag fick i alla fall lite prata att jag gör en dokumentation här och i vilken situation jag är. Det var det vet de om nu, kan de prata tills imorgon om. Och annars jag ringer imorgon en gång till. Så ska jag svälta lite grann så länge. Jag har ju lite grann själva buljong. Mm. Ja, mer finns inte. Vi gör inte så mycket. Vi sparar energi. Och avvaktar imorgon telefonsamtalet. Nu går detta. Jag har sagt till henne i ambassaden att jag gör här en långtidsdokumentation om Vattenfall. Och bland annat om deras förehavande angående Lise Meitner och kärnklyvning och så. Det har ju, alltså de har ju inte någon aning överhuvudtaget om sånt. Antagligen har den första inte heller imorgon någon aning. Men jag sa i alla fall att min mamma är Vattenfallkund i Tyskland. Mm. För att understryka lite grann. Och att över Vattenfall kommer hela vågen av Auschwitz-lyge. Jag sa till och med att jag pratade med Jakob Wallenberg om saken. Mm. Den där kvinnan, hon har nu att tänka på sin utflyktsdag för tyska ambassaden. Ja, jag ska säga att jag ringer imorgon igen till vanliga öppettider. Mm. Ansträngande. Och hungrig är jag också. Mm. Men vi ska se hur det blir. Hur länge... jag fick idag från Jimmy lite material så att jag kan börja informera här i Trödje om själva Auschwitz-lyge som nu antagligen också tyska ambassaden är insatt i. Och hela Sverige i princip är ju en enda Auschwitz-lögn som sådant. Och detta ska jag i princip börja imorgon fysiskt tala ut här på vägen med de där grejerna. Alltså jag fick en stol och en liten zoom från Jimmy. Någon gång måste man ju i princip börja. Mm.
Ja, tyska ambassaden, det var det passade perfekt hur ni reagerade och det är redan, man kan ju tänka sig att det är i princip någon, vad vet jag, någon svensk tänkande att man sätter den på en jourpersonal. Men det är lite dumt, då har de inte tänkt att det finns andra människor än de själva som har sina egna tankar. Mm. Ganska oförskämt att stänga bara en hel superstor ambassad utan hänvisning till någon. Tycker jag i alla fall. Och de har ju i princip utvalt de där dagarna som de är stängda. De står ju där. Men det var inte idag, var inte stängt. Idag är ingen helgdag. Och hon vill inte svara på varför de var stängt. Och den frågade jag, men varför har ni stängt? Och då sa hon, då kände hon sig i princip tvungen att säga att de gör en utflykt med helt ambassad. Tänk du att du går till ambassaden och du åker från Umeå eller Västerbotten till ambassaden och de är inte där, de har stängda på grund av utflykt. Mm. Typiskt tysk skulle jag nog säga. Ja. Och ni sitter där bakom era grejer och funderar. Ja, här går det nu iväg. Nu är jag inställd på att bara gå rakt fram ordentligt nu. Ja, nu har jag tigit halvtid. Ja, så jag hänvisade också till henne att svenska säkerhetspolizei spukar i mina video och gör dem nästan otittbart. Det är hon informerad om. Wow, det är ju väldigt viktigt att den informationen finns också hos dem. Att det är från början inte någon fråga om man kan hemlighålla yttrandefriheten. Eller yttrandefrihetsfrågan. Jag sa till henne, det är dokumenterat i flera videos. Mm. Yes. Men ni får sova, ni får titta, ni får leva ert vanligt liv som vanligt. Jag har slutat med detta sedan länge för att jag låter mig inte dansa mer runt omkring på min näsa från några halvkorkade Jakob Wallenbergs. Som ljuger hela tiden och som är ansvarig för döden av hundratals miljoner människor. Det får ni göra själv. Det gör inte mig jag. Hej då.